så till Liverpool boka Barcelona av Kjørsfallen. Barcelona är ett av Hömsens bästa lige, vi Hömsens bästa spelare Messi. Tar så har kunde vinna vid en anstakning. Liverpool här att möta. Och i början Liverpool välja nästan 50% av borgarna jaunarfors. Där har var en felaxsang som säger you never walk alone. Det akkurat det som Georgia Vattlund tar spalde som li, tar stå samman, det stod inte bara för sig själv men också för sig lifellow. Och tar vunnen 4-0 av Barcelona. Tar man ständer samman så ständer man nästa skär. Vi kunde gott göra som sambandslocken och folkavlocken andra sida. Vi lät det privata täcka sig av ödlom. Så kunde det ha vanliga chattar och uppe för 6, 7, 8 000 kronor i månaden. Läsande, och samman mammor och småböden. Eller skulle säga vi kunde gott lösa det samman. Vi har bostäder som vi ödlöja. Det kunde gott bygga av finar, gåvar, första flocks bostäder, kanske till 3-4 000 kronor till läsande, och samman mammor och ödlöja som inte har pengar om hänt. Till är värmen fram. Geos Barcelona så får det dyrar, vanliga och ibor. Geos Liverpool så får det gåvar, billiga bostäder.